Han har sniper! Bossen har sniper! Ja, jag vet. Ja, han har 28 blev jag. Han stod du kvar så länge eller va? Nej, jag sprang för mitt liv. Han har ju bara sprungit. Nej. Det här är ju en till boss som bara löper. Vad fan är de arga? De är arga på någon annan! Oh, fan! Vi får enforcement, Micke! Vi får enforcement! Det kommer sådär här med pilbågar och skit. Oh, han håller tom av mig! Aj! Jag brinner! Åh! Oh, han shotar mig! Han har shotat mig och jag. Det är riktigt jävla bra. Save me, brother. Oh, I'm... Någon mer ser mig. Den här han. Oh, det är MVP alltså. Oh, ja, där. Spring! Nej, va? Unge! Ja, men animationen för att reviva är shit, han hittar ju inte över den. Spring. Åh, jag såg! SMG:n som är användbar mot de här alltså. Men det är ju för att det är ett level 2 mot att han blir typ. Jag sköt hans RPG! Bitch. Alltså jag önskar att flametroppen vore inte så jävla usel.